Ja, men Oscar, du måste komma hit. Du skulle varit här för 10 minuter sedan. Okej, okay? Jag sa att du måste vara här, för jag har egentligen, sakerna ligger där borta och du måste vara här för festen börjar om 10 minuter. Alltså, va? Du måste komma hit. Fattar du? Festen börjar om 10 minuter. Cykla? Har du tänkt cykla? Kan man... Är du... Okej. Ja, men alltså, nu är jag ute. Jag har ingen klocka på mig, men jag vet inte vad klockan är, för jag kollade klockan innan. Och ja, han skulle ha varit här för länge sedan. Alltså, var är han nu? Påminner mig lite om... Han är död.